Hjälp här också vlogg igen. Så här att jag tänkte bara säga först så här att om ni inte vet vad jag har på mig så har jag såklart FBC Lerum tröjan på mig idag faktiskt. Bara för att tillbaka kanske till inpande idag. Vi får se om jag ska göra det. Det är lite oklart just nu men hon kanske ser dit. Jag däremot ska till träningen som vanligt. Tindra också där, men hon måste vara med Erik idag nämligen. Hon kommer inte imorgon heller till Discord heller. Faktiskt imorgon. Hon har skrivit med alldeles nyss om det. Faktiskt tråkigt dock, men det gör inget. Det kan bero på att hon så först innebär det som hem antagligen. För att det är en sak varför. Och med så övernattningen tror jag där. Men så här är det att det är nog löst sig tror jag. För att jag tror att vi ska, alltså jag hör nästa vecka tror jag. För att jag ska ju också ha fått vård nästa vecka också samtidigt. Men jag ska försöka lösa det på något sätt. Jag ska prata med mina föräldrar om det idag. Om det går bra för dem. Om nästa vecka. Om det för dem såklart. Faktiskt för Tinder känner mina föräldrar så pass väl. Så att de vet ju redan detta laget. Det kan jag få kolla på sidan sedan. Det är för att jag har en grej här nämligen. Den här, och det har jag också tittat också. Det här. Det är nämligen mat till nu på måndag faktiskt. Och det är faktiskt kycklingcurry med ris. Faktiskt. Jag ser när vi gör det på nu på måndag faktiskt. Tittar är om det till och med på en sån sak. Nu på måndag så ska Victoria göra kycklingcurry med ris. Missa inte det här den här vloggen. Det var sant. Det ska jag också göra. För det är den som jag... faktiskt. Så är det. Så nu vet om det bara. Nu ska jag tjena till mig igen. Om en sak. Vad det vet jag inte. Men jag sköpt snart. Men nästa vlogg är inte om maten dock. Utan då är det om så här. Först ska man skoja det här först. Och sen ska man säga så här sanningen efter det. Är ni med på det? Ja det är vi. Trivial. Faktiskt. Trivial. Nej, inte ett ord. Utan det är ett namn på vad då? Men vad då? Pensionär. Precis. Så vet du vad då? Torbjörn. Exakt. Torbjörn såklart. Det var sant faktiskt. Nästa vlogg är om det till och med. Bara en sån sak. Jag sa det igår till nästa vlogg skulle jag göra några grejer om just om Torbjörn. Men jag tänkte jag flika in med den här. Nämligen jag slämmer mat alltså 10/3 redan. Från formen nu. Så att. Så kika in här vloggen faktiskt. Nästa vlogg som jag sa idag precis. Det är just om skojnamnet klart. Trivial. Som Tobbe och Marco säger. Men eller ja, tvärtom. Så jag trodde, ska säga så också egentligen. Att jag trodde att Torbjörn sa Trivial. Så också egentligen. Nästa vlogg är faktiskt. TV-vloggen är just om detta faktiskt. Så jag tänker bara nu. Det fanns en pensionär det fanns en pensionär som var med i Talang 2011 som Tobbe och Marco trodde att han sa Trivial. Missade den vloggen. Det var sant faktiskt. För de trodde att han sa det faktiskt. För att pensionären heter Torbjörn nämligen. Och han kom inte här från egentligen. Om man säger så var. Han kom inte från Finland, nej. Han kom från Sydamerika. Konstigt nog, varför vet jag inte, men han gör fast jag. Så här, jag har inte varit där dock, nej, jag har inte jag, men det är så här, jag har inte varit där, nej, utan man kan säga att jag har varit där på bilder, men jag har inte varit där på riktigt, så kan säga, i verkligheten, det har inte jag. Det låter väldigt konstigt. Men däremot, han däremot, han kommer därifrån, faktiskt. Hur han kommer till Talang vet jag inte, men han gjorde väl det, för han visar bara en rekord. För dans någonting. Han visste något sånt där typ ungefär så typ ungefär. Han gjorde lite olika danser till bland annat som jag har på träning. Bland annat kyrkligdansen. Bland annat den här. Bland annat i den ena och Macarena dansen såklart. Den här faktiskt. Och andra och även nu var det även andra salsasteg. Och sen sambast rörelser. Allt möjligt var det egentligen. Så några av de låtarna som jag hade, det är ju Macarena
Och såklart kyrkoglasen. Tjena, Victoria och Mikael. Vi har Mikael och mitt hjärt. Ja, men det, vi behöver lite hjälp här bara. De kommer hit och kollar lite ventilation. Jag vet ju. Så du vet. Du öppnar. Så ni kan komma in. Det är bara att gå in. De kommer vara i alla rummen. Mm. Hej, hej. Nu ska vi se vad de har för grejer. Sådär. Yes. Bara mäta lite snabbt. Hej. Här har vi 10. Jag får hoppa med ventilationen, det är därför. Jajamän. Men du var bra här. Det känns som man kommer in här. Jag kanske inte vet hur jag gör en vlogg, men... 10 och 10. Nej du, jag har hängt med. Vad blev det här? 10. Jag vet inte till något nu. 10, vad var det i sovrummet? 10. I sovrummet. Jag mät lite till något nu. Ja, men jag vill vara tryggt och sitta där. Faktiskt. Jag vet inte att jag är vlogg. Men som sagt så är jag trodde han att jag sa det faktiskt ordet. Eller ja, ja de, varför vet jag inte. För att de sa han kom från Sydamerika. Han kom till Thailand vet jag inte. Men han var i Thailand vet jag. Dessutom så... Alla tider. Yes. Stort tack. Varsågod. Hej. Hej. Så faktiskt. Så att, hur jag har fått till talan vet jag inte. Men han har gjort väldigt. Men han var väldigt duktig faktiskt. Måste säga. För jag ska säga. Han var extremt duktig verkligen. Han var ut exakt. Vad man skulle göra. Han var typ aldrig dansa och sådär. Och han skulle göra 20 stycken dansen. Någonting. Men det var något sånt där typ. Men det var ändå kul ändå. Vad ska jag säga. Men under tiden, det finns ett bortklipp, borttaget klipp faktiskt. Där Tobbe Blom och Markoolio trodde att Torbjörn sa Torbjörn. Men det stämde inte. Då började de prata ihop faktiskt. Hej, vännen! Hej, hej! Vad blir det för tom mat idag då? Jag tror det var ugnspannkaka som det var. Är det ugnspannkaka? Jag tror det var det. Jag var själv på listan. Jag har inte koll på allting. Idag är det torsdag. Ugnspannkaka? Ja, det stämmer det. Matglad? Det är bara Lotta bara. Jag är en vlogg och undrar. Vem pratar du med? Jag är en vlogg. Ja, du ska vara tyst. Det gör inget, du får prata. Får jag det? Ja. Så jag blir sabbare än för mig. Nej då, det stör inte. Så här är det. Så att de trodde att han sa det då och då började bryta ihop totalt av skrattanfall. De blev skrattanfallsattack, jag tänkte så verkligen. Det blir så roligt som man börjar skratta av det verkligen. Och när Tobbe och Markoolio som väl, Markoolio, vi kallar honom för Marco. De bryter ihop totalt, de gör det, de skrattar ju. Men han får, alltså, Tobbe säger någonting, bara, någonting. Och så säger Marco, Tobbe, har du hört också om Torbjörn? Ja, men jag får om han var finsk. Men han var inte finsk. Så det var ju det var kaos in house faktiskt. Men det var väldigt roligt faktiskt. Så de ska säga sig faktiskt av det där.
Han sa såhär, varför tror du han inte tör? Han bara, varför tror du han inte sa tör? Någon sa typ, varför tror du att han inte sa törvjan för? Säger Marco först och så sa han tör. Och så hörde han törvjan. Ja, men jag frågade han var finsk. Säger han då, och sen började han bete ihop. Så han egentligen så väl. Och sen kändes det som var den. Alltså gällde sig. Sen egentligen. Och sen på slutet sen, alltså sist efter att ha gått, när Torbjörn har gått, då säger ju Marco, då bara, hur ska jag jobba lite grann? Och så säger ju Marco, Marco vill ju då, liksom, Torbjörn, inte Torbjörn, det där, och då börjar prata upp igen. Och det får mig att jag skrattar som tusan. Och det är som är roligt, så kommer med mer av så, just det, och lite mer av talang i nästa vlogg. Så missa inte det. Nu ska vi göra ugnspannkaka. För att det är så borta. Låt oss på att rensa eller öva sig egentligen. I blir det frys. La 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 la. Vad hittar vi i ugnskakistan? Ja du. Här finns det mycket gott. Men mycket gott men inte spenat. Och nästa fredag så ska jag få ett vård. Så kanske så är jag hos Tina då faktiskt. För den här helgen är fullspäckad. Jag var helt slut. Jag var död i soffan på söndag. Bara för att det hände sak. För jag fyller år nu på söndag. Jippie! Don't worry. It's alright. Don't worry. Är det den här skinkan jag tar om då? Ja, det är det. Jag vill bara en skinka. Mm. Jag vill bara ta en skinka som en skiva. En skiva? Ja. Ja. Resten vill jag ha till min macka. Mm. Men då blir det... utan blandspenat och så blir det med lite skinka. Ja. Ja. Då är vi överens. Jag brukar ha lite lök ibland men... lök? Ibland brukar jag ha lite lök i. Tycker du om det? Ja. Jag brukar ha det ibland. Då tar vi lite lök i då. Det är så mycket med pitt lite. Ja. Vi ser om du har någon öppnad här. Men som sagt så... men det var sant. Jag fyllde ordentligt på söndag. Du. Det var sant faktiskt, det gör så jag. För den här veckan är ju fullspäckad. Det var sant faktiskt. För att imorgon så är det disco först. Sen till mina föräldrar, min mamma. För min pappa är inte hemma. Han är iväg med Jonas och Liane. Och sen, och min bror är inte hemma heller. Han är i Stockholm. Jag säger inte mitt namnet på min bror, dock inte nej. Jag säger bara min bror. Och sen på lördag är det släktkalas. Med mormor och morfar till exempel och andra. Och sen på söndag för det år. Och då blir det två gånger dubbelt upp kyrka. För att det är så här att först är kyrkan på förmiddagen. För mig där och sen ska jag gå till kyrkan igen på eftermiddagen. Till Stockslyckkyrkan. För då ska jag vara med och medverka i gudstjänsten med min VIP-grupp nu igen. Det ska vara så jag. Och käka våfflor till och med. Faktiskt. Det är sant. Våfflor. Faktiskt. Så det är därför egentligen. Och så kommer jag hem och då är jag död för länge sedan. Du kommer sova som en stopp. Inte för länge dock men. Utan. Inte bara att jag är död i soffan utan jag vill prata med Tindra också. Som brukar göra. Jag är tre pratdagar heter det. Jag ska prata idag. Jag har tre pratdagar faktiskt. Det är lördag, söndag, måndag. På tavlan så är det gången som är. Victoria och Tindra har tre pratdagar. Lördag, söndag, måndag är Victorias pratdagar. Så de lördag, söndag, måndag är Victoria och Tindras pratdagar. Missade den där vloggen. Det var sant faktiskt, för det har vi faktiskt. Ja. För vi pratar på lördag, söndag, måndag, nämligen. Ja.
och nu på söndag så måste jag lägga mig till ändå, för att dagen efter på måndagen så ska jag tillbaka till jobbet igen. Och sen på tisdag vill jag mer sjung igen, för att jag ska sjunga för mig ännu mer. Ikväll ska jag ta fram en gummiklubba så du verkligen får sova. Faktiskt. Så du orkar med. För att det är faktiskt sant, jag skojar inte, men det är faktiskt sant. Ja. För att, bara för att Marie sa det till mig förut om det, min kollega sa det till mig om det förut. Att jag ska sjunga för mig på tisdag på Friskis. Varför jag har fyllt åren då? Och då är det redan i onsdags redan. Så det är... Och på talet ska jag åka vlogg om lite fredag också. Med Victoria ska gå... Så det är, gå till eller gå på fotboll. Gå till fotboll. Nu på fredag i nästa vecka så ska Victoria gå till fotboll. Eller ja, gå till fotboll. Plus att Victoria ska sova hos Sindra. Med sin dialog igen. För jag ska sova hos henne. Ska jag, men... Jag bestämde idag än, men vi kommer göra det. Men jag kommer prata med mina föräldrar om det. Jag har bara pratat med personal också om det. Så ni vet om det bara. Och när vloggen är de märker de fotvård. Ja, den ja. Den här vloggen är de fotvård eller om trivial. Du vill gärna skratta för det. Inte bara fotvård eller trivial. Den här vloggen är om min maträtt. Jag ser på måndag faktiskt. Nu på, Victoria ska göra kycklingcurry med ris. Nu på måndag. Missa inte den vloggen. Eller den här vloggen med väl. Den här vloggen. Det var inte sant, det ska också göra faktiskt. För att jag valde ut här igår nämligen på vägen hem från Vippen nämligen. Så glöm inte att kika in här vloggen och glöm inte att prenumerera och gilla alla mina videor som mina videos på TikTok och bilder på Instagram och även Tinder som finns med. Så missa den här vloggen nu. Nu ska jag kanske låta också lite grann om vad jag hjälper där borta. Jag ska också ha mina drickor och mitt godis på natt i återigen. Så det är ju en del som jag ska säga igen. Så missa den vloggen och nu som det är, det är fullt upp som jag sa innan. Det är kalas. Det blir partaj kan jag säga. Men morgon blir partaj, på lördag partaj, så är det partaj. Så ni hör ju. Partaj hela veckan. Det är fest under dess like. För att jag fyller år. Det var samma tid som skojar inte. Och dessutom så... Om man läser mer om Tindra kommer också göra mer. Tindra och jag kommer också göra nya vloggar, självklart. Jag vloggar varje dag nu, mera, för att jag har bestämt det. För att i början när jag och Tindra började starta den här kanalen så gjorde vi, då vloggar vi ju varje dag. Måndag till söndag, varje vecka. Så jag får ju faktiskt börja med det igen. Så missa den här vloggen nu. Så ha en härlig dag nu så ses i nästa vlogg. Njut av vädret när det är sol ute, ska jag säga, inte under det här vädret. För det är skitväder just nu, för det regnar. Du vet ju jag faktiskt, för jag blir hemkörd idag av mina kollegor. Vad skönt. Så glöm inte prenumerera nu, så ha en hel dag som ser sen som vlogg. Och om du ser mer av min tårta som jag gjorde i lördags, så kommer jag att lägga ner det också på min beskrivning. Så glöm inte prenumerera. Glöm inte det. För det är någonting på gång här faktiskt. Partaj, partaj, partaj. Hela veckan lång. Så missa det. Party, party. Och det och ja. Som sagt, det är partaj, men också är det fotvårdens vecka. Så ha en hel dag som vlogg. Jag ska hjälpa alla vi och tack för allt stöd. Vi ses, puss puss.